Right, då står vi utanför World Trade Center, vilket är platsen alltså här på Klarabergsviadukten 70 där stora Enso har sitt huvudkontor. Och idag så har det här Wallenbergsfär tillhörande företaget, ett av Nordens största bolag för övrigt och dessutom världens äldsta aktiebolag. Verksamheten börjar ju med Stora Kopparberg 1288. Det är alltså väldigt länge sedan, över 700 år sedan. 1288, världens äldsta aktiebolag. Alltså som senare slog sig samman med det finländska Enso. Nu ska man nog inte glömma bort att tänka att det här är starkt kontrollerat utav Finland med tanke på att redan under, eller så sent som kanske man ska tillägga, som under andra världskriget så fick de alla sina fabriker söndersprängda, bortbombade. Och med det sagt så är Storas verksamhet alltså en verksamhet som har bedrivits betydligt längre och har kunnat fästa sig eller få fäste under betydligt längre tid. Och det som är speciellt med det här företaget, det är ju dels att händelser kring dem börjar rikta uppmärksamhet mot Wallenbergsfären på ett sätt som inte skedde för ett par 10-20 år sedan. Dels är det så att Marcus Wallenberg, han sitter då och styr FAM aktiebolaget, alltså FAM som det då kallas. Och det är ju ett aktiebolag som styrs av Wallenbergstiftelserna. Och de här Wallenbergstiftelserna är intressanta därför att man har historiskt sett inte pratat så mycket om dem. Många gånger så undervärderas Wallenbergarnas makt för att det är stiftelserna som sitter och kontrollerar det mesta av pengarna. Men vem är det då som kontrollerar det bolag som till exempel FAM då? Som i sin tur kontrollerar ett 20-tal företag under sig. Till exempel den här holländska studien att The Art of Cloaking, alltså att kunna dölja innehav. Den handlar ju om Wallenberg under världskriget. Alltså det här är ju någonting man är ganska duktig på, att dölja sitt inflytande. Alltså man skriver en doktorsavhandling, The Art of Cloaking Ownership, som just handlar om hur man döljer innehav och kontroll över företag. Och det här börjar väl kanske komma upp i ljuset för allt fler människor ur allmänheten. Till exempel Marcus Wallenberg blev uppmärksammad när han åkte ner med Stefan Löfven till Saudiarabien för att sälja vapen. Och man kanske helt enkelt ska vända på det, att det var Stefan Löfven som följde med Marcus Wallenberg för att se till att Wallenbergsfären kunde sälja vapen till Saudiarabien. Och där diskuterades till exempel genom krigskorrespondenten Magda Gad. Hon tog ju upp så här, hon tog upp en bild på det här mötet med Stefan Löfven och Marcus Wallenberg i bakgrunden. Och då skrev hon: här ser ni Sveriges makthavare, reella makthavare och en marionett. Marionetten, det är han i förgrunden, det vill säga Stefan Löfven. Och den verkliga makthavaren ser ni suddigt i bakgrunden stå emellan de båda i bild, alltså Marcus Wallenberg. Och FAM, alltså det som är Foundation Asset Management, det handlar ju alltså om det, alltså foundation, det är ju en grund, det är fundament. Så det är fundamentgörande management av tillgångar helt enkelt. Och det som är lite intressant, det är det att Wallenbergsfären nu de senaste åren har kommit upp i ljuset även ifrån medierna. Tidigare så var ju paradgrenen verkar inte att synas, det var de ju enormt duktiga på, men nu så kommer de ju upp allt mer. 2008 så blev de uppmärksammade med Dokument inifrån, en dokumentär som ni kan söka rätt på om ni söker på dubbel bokföring. Alltså det handlar ju om mångmiljardbelopp, håller på och fifflar med bokföringen kring sina tillgångar. Och det som är väldigt speciellt med det här idag, utöver det att de senaste åren då har vi haft en jättestor
utredning mot svenska banker, SE-banken däribland, när det kommer till världshistoriens största penningtvättsskandal. Vi har också ett av de största korruptionsbrotten i världshistorien mot Ericsson, och vi har Krypto AG som Ericsson på licens tillverkade alltså kryptografer åt, vilket blev århundradets spionkupp på köpet alltså. Så kommer ju också det här namnet nu allt oftare upp i medierna. Man pratar om att Wallenberg är orsak till att småspararna förlorar på börsen. Man tar också upp hur mycket Wallenberg tjänar på börsen. Och man tar även upp, som nu idag alltså, att stora Enso med Marcus Wallenberg i toppen blir utsatta för räder. Därför att på EU-nivå så anklagas nu företaget och ledningen för att ha bildat en kartell. Och det är alltså kriminell verksamhet, en kartellbildning. Alltså där man sätter prissättningen med sina konkurrenter så att man skapar ett verkligt monopol. Så att det är ett reellt monopol man skapar över förpackningsindustrin som Stora Enso då sysslar med. Men det ska se ut som att företagen konkurrerar. Och Stora Enso är alltså verksamma på 5 kontinenter. Vi liksom räknar bort Antarktis. Det är ganska självklart att de inte har verksamhet på Antarktis. Det finns inte så mycket skog där att göra pappersförpackningar utav till exempel. Men allt fler bör väl kanske fundera över om det här är en världsvid verksamhet. Sydamerika, det är ingen liten verksamhet. Och det här är ytterligare bara en utav väldigt många sektorer där man har kunnat verka utan att synas. Alltså, världens äldsta aktiebolag. Inget litet företag med andra ord. Och titta på sig, ja men okej, Finlands bank är verksamma på den finska sidan och så vidare och så vidare. Jo men hur kontrollerande är den finska sidan i förhållande till att all verksamhet var till intet gjord under världskriget. Så sent som under världskriget. Och Storas verksamhet går tillbaka till 1288. Det kommer nog väldigt, väldigt mycket mer i framtiden för familjen Wallenberg och för stiftelsernas verksamhet. Och för det som hittills kanske inte har tyckt att det har varit något problem med att en privat aktör kan kontrollera telekomnätet globalt och på så vis ha insyn i verksamhet som både privatpersoner, företag och myndigheter bedriver. Du vet, den här paradgrenen av att prata om en rent mjöl i påsen etc. Jo, men om det nu inte är rent mjöl i påsen i en av de andra företagen som det äger, alltså det misstänks för kartellbildning, kan man då övervaka vad som händer på EU-nivå? Då kan man ju förstöra bevisningen innan en räd. Eller till exempel förstöra den dubbla bokföringen innan det sker en räd. För man har informationsövertaget genom avlyssning. Så det här är ju någonting som man bör ta väldigt allvarligt. När en enskild profitör får så stort inflytande att man alltså man kan skapa monopol på flera olika företagsverksamheter i världen och dessutom övervaka vad som skrivs och vad som sägs och vad som förbereds med polisutredningar och så mot den typen av verksamhet. Nåväl, tack för att ni prenumererar på kanalen, delar det här vidare. Vi kommer ses snart igen och gå ner i beskrivningen och läs där som sagt.